Varmt välkomna till Växjöpodden. Idag har vi inte Anna med oss. Nej. Det blir så ibland. Kan, nu ja, kan vi, vi kan breda bli... ut oss ja, lite här. Det känns ja. lite mer space här när vi ja. sitter här. Nej, hon hade lite annat som hon ja. var tvungen att, att göra idag. Så ja. att vi får För klara oss vi... utan henne helt enkelt. För idag när vi spelar in det här så är det onsdag. Mm. Yes. Därför att det kommer ju en sån här eh, dag som förstör allting <laughs> i veckoplaneringen. Oh. En dag mitt i veckan. Mm. Jättekonstigt. Mm. Det är inte bra, det Nej. blir inte lätt. Nej, så är Nej. det. Så, eh, men vi har ju ändå rätt så viktiga saker att berätta. Eh, vi presenterade tillsammans med våra övriga tre allianskollegor en budget för mm. 2023 mm. igår. Ja, mm. eh, och jag... Eh, en väldigt, väldigt bra budget som fokuserar ja. på trygghet och välfärd. Eh, trygghet och stabilitet och så vidare. Mm. Eh, dock, jag skratt, blev lite full i skratt när jag för första gången såg själva omslagsbilden till budgeten. För ja. det har, Vi har ju fortfarande också papperskopior, även om mycket är liksom, mm. digitalt. Men jag såg om, så var det hopptornet i Everdal ja. och jag tror inte att alla riktigt känner liksom det här en trygghetskänsla och stabilitet när man, när man ser hopptornet i Everdal. Framförallt inte e om man går in i en riktig närbild <laughs> och tittar på det där Nej. hopptornet. Så det var, jag tyckte att det var, lite, det var lite roligt, det liksom ändå ja. blev en lite så här att man hajar mm. till lite på den. Mm. Mm. Ja, man får tänka till lite extra där. Ja, vad menar de det, nu? Ja, <laughs> man kunde tänka att man såg en liten bild bakom var liksom Sjöräddningssällskapet, så man kan tänka på ja, det som tryckte och stabilt ja, istället. Ja, kanske. Det, kanske, det, det var kanske det man tänkte. Ja, men, ja. Ja. ja, det är lite spännande. Men det är ju för första gången nu då på ett tag, eftersom det här är första budgeten med alliansen, mm. så eh, Ja, det är ju inte första budgeten med Alliansen, men det första, efter att Miljöpartiet lämnade, mm. så, så funderar man ju lite grann på vad är det för grejer vi har med nu som vi inte hade haft om, om vi hade varit kvar i det blågröna samarbetet? Ja men den tydligaste saken kan vi ju säga det är ju att vi nu har en skattesänkning mm. eh, och, och det har ju varit en, en överenskommelse från Miljöpartiets sida med mm. övriga allianspartier att man inte har velat att sänka skatten mm. och vi har väl försökt kontra då med att vi ska heller inte höja den utan ja. därför har ju liksom skattesatsen varit bibehållen mm. under ganska många år trots att vi faktiskt har haft ett utrymme för att vi skulle kunna ha sänkt skatten tidigare. Mm. Vi har tagit ut för mycket pengar ja. av ekoborna. Ja. När man tittar tillbaka. Ja, för på vi har ju gjort ganska ordentliga överskott ja. de senaste åren. Ja. Så är det ju. Mm. Mm. Så det är väl den största. Mm. Kanske också, nu vet jag inte om, om det, men det kan vara en, en liten svängning som kanske hade varit svårare att få igenom om Miljöpartiet hade varit kvar, det vill säga eh, det här med skolmaten. Mm. Eh, vi moderater är ju för valfrihet. Eh, vi tycker att det är väldigt bra med valfrihet på många olika sätt mm. eh, och därför så tycker vi att valfriheten då bör gälla även eh, vad det gäller skolmaten. Så att det kommer ja. att finnas en vegetarisk rätt varje dag och en nu låter detta animaliskt. Jag tycker mm. animaliskt låter liksom inte så, så gott. Men det är köttfisk eller fågel kan vi väl ja. säga då, rent men, förenklat. Ja, men jag, jag, alltså jag ändå så tycker jag det låter bättre än icke-vegetariskt. Mm. För att det, då, då är det liksom som att då är man inte som det andra. Nej. Det, det, det är liksom, ja, men jag tycker det är bra. Vegetariskt, animaliskt. Mm. Det är, mm. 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 Nej, men det är tydligt och bra. Mm. Så det kanske ändå är några som, som kanske inte hade varit lika lätta att få igenom. Eller det, skattesänkningen hade vi mm. ju inte kunnat göra med Miljöpartiet. Det, den överenskommelsen har vi ju haft mm. och det har vi ju hållit. Men, mm. men så. Mm. Mm. Jaha, men några andra nedslag? Skolan kan jag tänka mig är ett viktigt område. Ja, men jag tänker så här att den här budgeten visar ju ändå på Jag tycker att det är en väldigt aktuell budget får jag ändå säga. Jag tycker att när man, när man läser budgeten för Växjö kommun för nästkommande år då så tycker mm. jag att man liksom har fått med och fått in nuläget på ett bra sätt. Alltså mm. vi, vi tar höjd för, vi rustar för, vi har rustat för, vi har liksom, eh, vi äventyrar ingenting. Ja. Eh, och det kan kanske liksom det argumentet kommer vi få emot oss att åh, nu ska ni sänka skatten och vill ni inte satsa på välfärden och ja, men ni, mm. alla de här argumenten. Och det är precis tvärtom. Mm. Vi har ju rustat för att vi nu faktiskt kan sänka skatten mm. och eh, ha en fortsatt trygg och stabil ekonomi och satsa på välfärden mm. och förbereda för liksom, kommande tider framåt. Så det, är liksom, det är absolut mm. ingenting som äventyrar och det tycker jag jag tycker att det är en väldigt aktuell budget och den mm. visar på det läget vi är i med beredskap, hur viktigt det är att vi, att vi rustar för det, men även också att vi ser till att våra hushåll faktiskt får lite mer pengar i plånboken mm. eh, i och med att priserna stiger. Och det är ju, alltså, den signalen eh, känner jag är väldigt viktig att ge i ett sånt läge som vi befinner oss mm. i med eh, osäker omvärld, man vet inte riktigt vad som händer med världsekonomin och så vidare. Att, att då pungslå våra skattebetalare på, på mer pengar än nödvändigt, det är, ju, det är ju verkligen inte rätt. Nej, och nu kommer jag ju bort lite från skolan som vi började ja. med, men jag tänkte jag vill ändå göra en liten, liten ja. sammanfattning kring budgeten. Mm. Skolan är ju fortsatt prioriterad mm. i den här budgeten. Man får full täckning för både hyra och demografi mm. i budgeten. Och vi ser även till att man kan fortsätta den inslagna vägen med tidiga insatser, att se till att varje barn får mm. det stöd som den behöver. Ja. Och det kan vara på olika sätt. Mm. Det är ju så, alla skolor, alla barn är olika. Så att, vi ska ju inte heller exakt säga vad det är, vad det är som man ska göra, men ge förutsättningar att för resurserna att... Resurserna ska finnas för skolan att kunna använda både den vanliga personalen, och, kan jag tänka mig, och sen skolhälsovårdspersonal ja. till att liksom göra de här insatserna. Ja, för elevhälsan har ju ändå en spesad del i detta, ja. att, att vi behöver fortsätta satsa på elevhälsan. Mm. Där finns ju många andra kompetenser en mm. just lärare, för vi vill ju också att lärarna ja. ska ju faktiskt få vara lärare. Mm. Och där behöver man stöttning från olika instanser. Vi behöver mm. också jobba bättre med andra institutioner, regionen till exempel, och, mm. och så där för att få ihop det. Och då har vi ju Barnens Bästa i Kronoberg, och mm. den, den fortsätter ju. Mm. Jag tillbringade gårdagskvällen tillsammans med Vårdförbundet mm. och eh, minglade runt där och träffade bland annat ett gäng eh, skol sjuksköterskor. Mm. Och de hade ju givetvis, som, som alla andra, de har ju givetvis mycket synpunkter på vad som är fel och brister på i verksamheten. Men de hade ju uppmärksammat det här med att de nu fanns i en gemensam organisation mm. med en eh, särskild chef. Och det upplevde de ju som en väldigt bra del. Ja, och det det tänker jag är någonting det, ja. som, mm. som vi ska dra nytta av framöver. Och när vi nu då ändå, ändå tänker satsa på det här området så är det ju bra att ha det som mm. en utgångspunkt. För just det där har ju varit en, en, en aktuell fråga ett tag. Och där har vi ju lyssnat på mm. skolsköterskorna. För man har ju saknat eh, en egen chef och ingå liksom... Mm. Och där har man gjort om hela elevhälsan egentligen och gjort ett helt nytt mm. tag där. Och det har ju bara varit sedan första januari, men då har mm. man ändå märkt lite skillnad. Sen, mm. sen kommer detta, liksom, det tar ju tag innan ja, en ny organisation absolut. sätter sig också såklart. Mm. Men, men det är ju en, en oerhört viktig del i, i det samhället där våra barn och unga faktiskt mår väldigt dåligt. Mm. Många, många gör det. Sen vad det beror på, det kan vara olika saker, men det måste ändå finnas någon resurs där att mm. fånga upp dem. Ja, för, och det är, ju också, det är väl också så att alla alla de här barnen som mår dåligt på olika sätt har ju inte en diagnos eller, och kommer inte heller att få någon diagnos. Nej, Utan absolut det kan, inte. Det kan mm. vara att man faktiskt bara mår dåligt. Ja, och därför, men därför är det också bra den satsningen som vi mm. har i budget där vi ändå pratar om eh, diagnoser mm. fast med att NPF-säkra våra skolor och förskolor. Mm. Och det är ju det för att vissa saker som är nödvändiga för dem med, med ja. diagnos är ju också väldigt, väldigt bra de för de som inte andra. har ja. det. Ja. Så att vi, vi vill liksom, det är också en försök att liksom säkra upp där med mm. olika saker. Ibland så är det ju kanske att man saknar kunskap kring eh, vissa, ja men hur man möblerar ett klassrum eller, alltså det kan ja. vara liksom många små enkla saker som mm. gör det mycket, mycket enklare för de här barnen och för alla barn i skolan. Mm. Eh, så att det behövs mer utbildning. Vi vill dock poängtera att det pågår väldigt mycket utbildningar. Mm. Det är inte så att vi inte har gjort det här innan. Nej. Vi har haft någonting som heter tillgängliga lärmiljöer där man har säkrat upp och, och jobbat väldigt mycket med mm. det. Men kanske att vi behöver steppa upp ännu lite till. Mm. Eh, när den här liksom grundutbildningen finns så behöver man kanske lite mer. Mm. Så det, det är en viktig ja. del också i detta. Mm. Mm. Men det eh, ryms, eh, förutom skolan då, som givetvis, det är ju det största området i kommunen. 2,5 miljard, 2 miljard mm, mm, av nästan 6 mm. snart va? Ja, så det är ju en väldigt stor del av, av finanserna som, som går till skola och utbildning. Och det är ju väldigt viktigt, för vi, ja. vi, om vi tänker i nästa steg. Alltså arbet och välfärd, där jag är ordförande nu, eller ja. egentligen när vi tänker för det fortsatta livet och mm. som självständig eh, eh, individ, mm. så behöver du först och främst klara av din gymnasieexamen. Mm. Eh, för gör du inte det, så är ju riskerna tyvärr väldigt, väldigt stora att du inte får ett jobb. Mm. Det är ju det absolut viktigaste faktorn att du mm. har ett jobb och, och nästa del som är väldigt viktig, det är ju att fler arbetar. Ja. För annars så har vi alltså inte råd Nej. att ha en bra skola, en bra vård och Nej. omsorg och så vidare. För skattepengarna måste ju komma in. Ja. Så att liksom, skolan lägger grunden för det som är faktiskt eh, jätte, jätteviktigt. Mm. Man eh, har sett på en ny... Det finns en ganska tydlig skiljelinje om man tittar på eh, de som arbetar och de som inte arbetar. Man har ju varit mm. lite orolig nu efter pandemin, eller när pandemin var, så steg ju ungdomsarbetslösheten en hel del. Mm. För att restaurangjobb, eh, timvikarier på städa hotell, alltså de här branscherna fanns ju inte, så det var väldigt svårt för unga att få jobb. Mm. Nu så... Eh, har det ju skett en, en bryttrend där. Nu, nu, är det ju, nu skriker ju restaurang och, och, ah. och efter arbetspersonal. Mm. Så att unga, den sjunker ju snarare arbetslösheten ah. för unga. Ah. Men det finns en jättetydlig skillnad. För det finns en grupp av ungdomar som inte kommer in på arbetsmarknaden. Mm. Och det är de som saknar en gymnasieexamen. Ah. Så, så det är liksom en jättetydlig mm. brytpunkt där, ja. det vet vi ju, det är inget ja. nytt, men det, det tål ändå att poängteras hur ja. viktig skolan är. Så vi, ja, ja och men då är det ju också viktigt att för de då som inte har klarat skolan, och som, som vuxna då, som, som kommer till arbete och välfärdsverksamheter. Mm. Hur, för vi ser runt om i Sverige, det är betydligt fler i de här grupperna nyanlända, och kanske inte fullt så nyanlända, som faktiskt inte klarar av att försörja sig själva. Hur, hur ser det ut i Växjö? Och är, finns det någonting med i budgeten kring den, kring den biten? Ja, men vi kan ju, om vi börjar med skolan till exempel, så mm. har vi ju pekat extra tydligt ännu en gång i den här budgeten på ja, men individuella anpassningar, kan vi kalla det. Man kan mm. även kalla det lovskola. Mm. För det handlar ju någonstans om att en del behöver ju mer tid i skolan, mm. helt enkelt, för att klara sig. Eh, och då vill ju vi att eh, lovskolan ska vara från tidigare åldrar. Alltså tidigt, ja. eh, ännu tidigare än nu. Och det är givetvis klokt för att eh, som, som det var och, och som det kanske fortfarande är ibland på en del ställen. Det här med att eh, man, man har inte klarat sig eh, på nio år i grundskolan. Ja. Men, men får man några veckors sommarundervisning efter nian sen så har man fullständigt betyg. Och den ser ju alla att så enkelt är det ju inte. Och Nej. då kan jag tänka mig att det här är ju en, en sak då att, att göra det här redan från yngre åldrar så, så, så fyller man så att säga på. Absolut, men det kan ju också... Handlar det om mm. till exempel ett ämne, det kan vara matematik till ja. exempel, då kan ju två veckor på sommarskola motsvara nästan en halv termins matematik, ja. matematikstudier. Så mm. det är ju ändå ganska mycket. Mm. Det kan vara en sån enkel sak, men man, man kanske inte riktigt klickar med den läraren som man har. Man, mm. man, alltså, det kan vara en ja. metodik eller någonting som gör det att man inte riktigt... Mm. Och så jag, får man en jag, annan jag tänker och så. kanske på just ja, den här gruppen förstår. som, ja. som ja. Är nästan i alla ämnen är lite ja. längre ifrån. Då, då behöver så. man tidigare ja. insatser ja. där och då ja. är det väldigt mm. väldigt bra. Ja. Mm. Nu, jag glömde din före detta fråga för att jag svävar alltid iväg. För att om annat. <laughs> Vad var just? Det var ju det här med, med kopplingen till arbete och välfärd och budgeten. N när vi nu ser att det är många i de här grupperna som, som inte har något jobb. Mm. Mm. Hur, hur, har vi någonting extra i budgeten eller jobbar vi vidare på det? För jag, menar, vi, jag vet ju att vi jobbar väldigt mycket med detta i Växjö, men, mm. men det, kommer det någonting mer i budgeten kring detta? Eller hur ser det ut? Ja, men man kan väl säga att vi, vi försöker stärka, ytterligare stärka upp vuxenutbildningen mm. eh, och, att kanske sam, och att även sammankoppla vuxenutbildningen med gymnasiets eh, programråd. Okej, för att hitta ja. en gymnasiet och branschorganisationerna har ja. programråd. Och det är lite olika hur de fungerar, mm. sådär, men, men det är ett väldigt bra sätt att, att liksom knyta näringslivet och, näringslivet. och och, ja, och där och tänker vi att där ska även vuxenutbildningen ingå med ja. representanter för att kunna vara ännu lite mer lyhörda för att fånga mm. upp vilka yrkes... Vad, vad är det som behövs? Vilka kan vi fånga upp? Vilka utbildningar? kan vi liksom bidra med och, och sådär. så där. Det, så det kan ju vara ett mm. sätt. Eh, och sen handlar det ju om att fortsätta alltså, hitta de här som har stått... De svåraste är ju de som har varit väldigt långtidsarbetslösa. Och jag mm. tänker att det är nog kanske viktigt att vi börjar med de ah, lågt hängande frukter, det låter mm. dumt, men ja. de som än, ännu inte är så himla långt bort från arbetsmarknaden, att man mm. kan fånga dem för vi vill ju inte riskera att de hamnar för långt ifrån, så att mer fokus på ja, men de som faktiskt kanske bara saknar något litet och försöka mm. stärka upp med ett bra samarbete med både Arbetsförmedlingen och, och eh, bemanningsföretag och vuxenutbildning och så. Mm. Det har vi ju i styrgrupp ja. till exempel. Ja. Där pratar vi mycket om, om detta, hur vi ska få fler. Mm. Eh, sen är det en utmanande grupp, de som är väldigt långt från arbetsmarknaden och jag tror tyvärr att Vissa, vissa kan inte, kommer mm. aldrig kunna ha ett arbete. Nej. Men de ska ju vara så få som möjligt. Ja. Ja. Mm. Sen så har vi ju då den näst största verksamheten i kommunen som ju då är omsorgen. Mm. Där jag tycker att det en, vi, vi gör en, en liten logisk sväng här nu eftersom mm. vi tog in arbete och välfärd emellan. Därför att det är ju nämligen så här att det stora problemet även om det inte kanske är ett stort problem just nu, men när vi tittar lite grann i, i glaskulan inför framtiden, så, så är det ju rekrytering. Mm. Och eh, vi vet att gymnasiets eh, omvårdnadsprogram inte räcker till för att fylla eh, behovet eh, inom omsorgen. Nej. Och då behöver vi eh, en stark eh, vuxenutbildning som, som kan fylla på med, mm. med människor. Eh, och... Eh, då känns det också skönt att eh, även omsorgen får eh, mer pengar så att vi kan eh, fortsätta den omställning eh, som vi redan är inne på och mm. kan jobba hårdare med, med detta och ändå veta att vi har, kommer ha resurserna för att fixa detta. Mm. Har ni något annat särskilt i, i omsorgen där som, som du vill lyfta fram, vi har ju det i processer, så det handlar ju ja. om att stödja individen. Ja, och, så och där, där. Men, är ju ja. både ja. arbete och välfärd och eh, omsorgen med i väldigt stor del i, mm. i just det området. Och, och ja, men det man kan säga, det, det handlar ju om att, eh, att försöka dra en om en verksamhet i, lite grann i grunden. Mm. Det, det görs ju inte på en natt. Vi pratar ju väldigt mycket om det här med god nära vård. Vi har ju valt i kommunen att kalla det för god nära vård och omsorg. Just för att poängtera att vi gör båda delarna mm. i, i kommunen. Och det är klart att det, det är ett gediget förändringsarbete kopplat till detta. Därför att det handlar om, om allt. Samarbetet med regionen kring, kring sjukvård av äldre framför allt. Men det handlar också om Arb, ändrade arbetssätt eh, gentemot våra omsorgstagare. Omsorgstagare, eh, jag brukar säga så här att bara för att man blir äldre så blir man ju inte mer lika varandra. Utan Nej. det är ju snarare så att de olikheter man har under livet de accentueras ju mer och mer och eh, egentligen så blir vi som äldre O, mer olika. Mm. Och det ställer ju faktiskt ett krav på att, att omsorgen också kan motsvara de skilda behoven som man också har när man blir äldre. Mm. Så, så där ligger väldigt mycket i det arbetet. Och det pågår ju. Parallellt med en ökad digitalisering, vid, när jag började som ordförande i omsorgen för åtta år sedan, då då var vi knappt digitaliserade överhuvudtaget. Idag har ju alla ute i hemtjänsten har ju egna mobiltelefoner med, mm. med alla program i som de behöver. Sen så finns det ju en, en resa att göra vidare med att få alla de här systemen att och samarbeta och, och connecta till varandra. Men eh, vi är i alla fall en bra bit på väg mm. i detta arbetet. Och sen är det, ju, det är ju världens svåraste jobb, skulle jag säga. Det är att när man har människor som jobbar med människor. Mm. Därför att allting kan ju hända. Ja, så är det. Och, och allting händer ja. också. Och är, oftast är det bra. 99,9 procent av tillfällena så funkar allting och alla är nöjda och glada. Men sen är det klart att det sker misstag och mm. de ska man försöka undvika i möjligaste mån. Och när de sker så ska man liksom se det som en, som en möjlighet att lära sig någonting av det istället för att eh, klanka ner på det och sådär. Och där måste jag säga att där eh, upplever jag att vi har kommit väldigt, väldigt långt mm. i, i, i den egna organisationen. Mm. För vi, eh, man rapporterar in när, när fel upptäcks och sådär. Mm. Men eh, sen är ju media, lite ser ju det från en liten annan vinkel. Där blir det ju gärna att ett, ett litet misstag övertolkas och, och så tror man att, att det är precis så resten av verksamheten mm. också fungerar. Mm. Om vi fokuserar lite på vi, vi Trygghet eh, ja. är ju också väldigt viktigt för, eh, för oss alla. Mm. Eh, och det kan vara olika saker vad vi menar med trygghet. Eh, men, men i den här budgeten så trycker vi ju rätt mycket på trygghet. Vi har nämnt några saker, till exempel så har vi en utrymme för en liten buffert om eh, världen runt omkring oss blir ännu mer mm. orolig och priser skenar och sådär så har ja. vi ändå tagit höjd för det att, mm. att våra verksamheter ska kunna klara av en, en prishöjning. Mm. Eh, vi vill ju också fortsätta att satsa på det förebyggande arbetet tillsammans mm. med polis till exempel och, och vi har mm. pratat om i denna budgeten att vi behöver se över vår Avhoppa verksamhet, fältarbetet, mm. att fortsätta och stärka så att man mm. kan känna sig trygg och säker mm. när man vistas i vår kommun helt enkelt. Mm. Belysning är en viktig del ja. av trygghet, att, mm. man, att det inte är mörkt och, och ja. läskigt när man är ute och går. Och mm. där handlar det, lite om, det är alltid lite så här strid med andra myndigheter, men Trafikverket och så, vi ska titta ja. på om vi kan Ta över eh, de här stolparna som gör att det faktiskt kan vara mm. ljus. Ja. Det är främst ute på landsbygden som ja. det är. Men, men det finns mycket i trygghet som, mm. som är viktigt. Har du något annat du funderar på i, som du vill trycka på i men, just trygghetsdelen? Ja, alltså det, ju, det är ju grundläggande för samhällskontraktet eh, att människor ska känna sig trygga i det samhället mm. man, man befinner sig mm. i. Eh, annars så eh, har man ju all rätt att, att, att faktiskt lämna Eh, samhället och flytta någon annanstans. Och det vill vi ju inte. Eh, vare sig det handlar om eh, Växjö kommun eller eh, Kronoberg som region eller Sverige som land. Mm. Och då gäller det ju att arbeta på de sätt man kan. Därför att eh, det enkla sättet skulle ju vara för kommunen. Vi skulle ju kunna luta oss tillbaka och säga så här och peka på polisen och säga att det är deras problem det här. Det är inte vårt. Nej. Men, men det är ju allas vårt problem. Och, och där tänker jag att det är viktigt att kommunen då eh, faktiskt utnyttjar den möjligheten att eh, förbättra de samarbeten vi redan har med polis och, mm. och andra myndigheter eh, kring detta. För det, det, det är ju verkligen när vi samarbetar som, mm. vi, som vi når ett eh, bättre resultat. Mm. Därför att polisen alldeles själv klarar ju inte av, ja, de kan ju givetvis arrestera och, och plocka in buset. Det är det buset, de ska men, göra, det ska ja, inte vi göra. Nej, jag. Precis. <laughs> det blir men grejen är den att, att vi måste ju kunna finnas där och vara med och försöka förebygga. Mm. För det, det är ju betydligt bättre att vi tar hand om en ungdom som är på glid innan de begår något brottsligt än att vi sk polisen ska behöva plocka dem och sy in dem. Vi kan ju faktiskt också ta ett ganska konkret exempel på hur vi kan samverka och samarbeta. Eh, och, och det är ju det här med kameror. Mm. Eh, för att eh, hur, det kan man ju tycka, har olika uppfattning om kamerövervakning. Men mm. polisen själva säger ju att det skulle underlätta för dem Dels för att kanske faktiskt kunna lagföra personer ja. eh, som har varit och gjort någonting på ställen mm. för att det blir bevismaterial. Mm. Men även också i förebyggande och trygghet och sådär. Mm. Och då har vi varit i, i dialog med polisen, för det är ju ändå de, de ger tillstånd, de kan liksom sätta upp kameror det kan inte, vi kan inte bara här Nej. vill vi ha en kamera och så sätter vi upp den, för det får vi inte. Nej. Men där vi kan hjälpa till, det är att vi kan ju se till att polisen kan köpa in kameror, för det var tydligen Aha. ett litet hinder i Aha. att man inte kunde hitta, få loss budgetpengar för det. Och där kan vi ju hjälpa till och mm. säga, men vi kan finansiera kamerorna mikrofonen, så att ni kan eh, använda dem. Så att det är mm. ju ett, ett jättebra exempel på Aha. hur man kan samverka. Ja, nej, mm. men i, i övrigt så... Eh, det är en väldigt bra budget. Alltså ja. den, är, den är väldigt, väldigt bra. Jag, jag känner mig trygg med ja. den här budgeten. Eh, och det är verkligen den bästa för Växjöborna, det kan jag lova. Mm. Mm. Nu sa ju jag att jag var iväg i, igår på, och, och träffade eh, vad heter det? Vårdförbundet. Ja. Men det var ju också en föreläsning igår. Mm. Jag var på en föreläsning på biblioteket mm. eh, och det var faktiskt moderata kvinnor som har tagit initiativ till denna från början ja. med Lena Wibro i spetsen. Hon ska mm. ha all cred för detta. Mm. Eh, jättespännande och intressant. Det var författaren som hon nu är då, Sofie Jahn. Eh, ja. Hon har skrivit en bok, en självbiografi ja. som heter Pappas flicka på hästgården. Ja. Och hon berättar ju om sin uppväxt ja. på den här hästgården och den eh, fysiska och psykiska terror och våld som hon och hennes syskon och hennes mamma ja. utsattes för av pappan mm. här. Eh, och eh, det, hon, eh, jag tycker hon gjorde detta på ett väldigt, väldigt bra, väldigt gripande sätt. Alltså ja, det det är kan man ju tänka sig. Det Sådär, hennes pappa lever inte längre. Nej. Och jag tror att hon hade nog faktiskt inte skrivit den här boken om han hade levt. Han dog 2018. Aha. Så det var efter han hade gått bort som okay. hon... Som hon... Ja, eh, så det var gjorde så boken. pass hårt ändå? Eh, hon eh, hade skyddad identitet fram ja. tills pappan dog faktiskt. Ja. För att hon var så rädd för att han skulle hitta henne och mm. ja, slå ihjäl henne. Alltså ja. så. Ja. Eh, så att dagen hon fyllde 18, då lämnade hon eh, hästgården och flyttade mm. och fick ju då också skyddad identitet. Mm. Eh, men fram tills dess eh, så var det ju utåt sett en idyll. De mm. hade hur många hästar som helst. En jättes. han, pappan var väldigt känd ja. eh, i, ja. i Sverige och massa ridläger som var där och, och ridskolehästar. De hade över hundra hästar, Oj, fullt med hästar ja. och djur och röda vita knutar. Och, ja, men rena rama drömmen för mm. eh, tjej som gillar hästar. Men mm. det var ju inte det, Nej. Eh, får man ju reda på. Mm. Eh, så att väldigt gripande. Och då pratade vi också med Monica Nilsen som är eh, hos mig i min nämnd. Ja, och hon ja. är ju också då ansvarig för Familjefrid Ja. Och sen så var det från den ideella organisationen Trygga Barnen. Mm. Och ett litet samtal kring hur vi faktiskt kan hjälpa och stötta de här barnen och ungdomarna mm. som, som lever under sådana här förhållanden. För det svåraste är ju att man vill ju inte berätta. Man, samtidigt som man vill se mig, se mig, så är man ju livrädd för det. Och man är lojal mot sina föräldrar, mm. för det är ändå dem man har närmst. Så man vågar liksom ändå inte riktigt berätta, Nej. för man vet också, man är också väldigt rädd för vad som ska hända mm. när man berättar. Mm. Eh, men, men just vikten av att, vi, att man uppmärksammar detta, att man är synlig, så att man förstår att det finns hjälp att få. Ja. För det är ju det som är så tokigt i detta, barns tillit till vuxna har ju sjunkit mm. jättemycket. Ja. Klart, har du en, den, den närmsta du har i din familj, har svikit dig så du inte har någon tillit för vuxna, mm. då är det ju inte jättelätt att känna Nej. tillit för någon annan vuxen heller kanske. För man liksom har blivit så... Nej, ja. och det, det där är... När du säger det så kommer jag att tänka på en sak som, som de här skolsjuksköterskorna sa till mig mm. igår. Det var att på, på någon av våra skolor så hade man flyttat på skolhälsovården till en, en yt, yttre liggande lokal. Mm. Vilket gjorde att de som gick dit, mm. så blev ju väldigt synliga. Mm. Mm. Och, och det där tänker jag, det är någonting, jag tog med mig den direkt mm. och tänkte att det där måste vi verkligen säga till att vi kan inte bygga, när vi bygger nya skolmiljöer så kan vi verkligen inte bygga på det sättet. Därför att det, det, det är ju precis det det gör, det skapar ju den här otryggheten hos unga människor. Mm. Och det vill vi ju verkligen inte bidra till. Nej. Och då får vi ju inte göra så här när vi bygger om eller bygger nytt. Nej, verkligen inte. Och det som de poängterade i det här samtalet igår, som jag tror är väldigt viktigt, det är ju också... men Dels hade hon någon organisation, alltså hon gått med Våga fråga. Mm. Och att vi alla vuxna måste bli bättre på att kunna se de här små, för teck, det finns liksom tecken, mm. men man måste bli bättre på att kunna uppmärksamma, och då kan Aha. det ibland räcka med att bara fråga, eller mm. jag ser dig, eh, liksom, för det, det är inte säkert att du kommer berätta direkt vad det är ja, ja. som händer, men att börja bygga upp tilliten. Ja. Och då kan det vara, hon som står i matbespisningen ja, eller det ja. kan vara den som städar ja. på skolan eller mm. det kan vara vaktmästaren, det kan vara någon, någon vem annan, som vem som helst mm. som ändå kan fånga upp detta mm. och att man då vet vad man liksom ska mm. göra och stötta och, och vidare. Så ja. att det är väldigt, väldigt viktigt tror jag. Ja, mm. ja men det är ju det är ett väldigt, väldigt intressant ämne. Mm. Och vad jag har förstått så ska det bli en tv-serie mm. På det ska det. Som hon har ja, och hon berättade att hon hade faktiskt eh, träffat den som spelar hennes pappa och Aha. den som spelar henne. Aha. De har spelat in avsnitt, sex eller sju avsnitt är inspelade okay. och ska sändas mm. på simor i höst. Eh, och hon var lite så ja det, det är lite läskigt för när man, så länge, när man ha, först var det bara min historia, mm. och sen skriver man ner det, och då släpper man liksom, alltså då blir det många och nu liksom uh -huh. så släpper man det ännu lite då. Uh -huh. Men hon var väldigt noga med att poängtera att det här är min historia och mina upplevelser. Hon har inte skrivit, pratar inte heller jättemycket om sina syskon, för hon uh -huh. tänker att de får ha sin liksom, bild uh -huh. av sin egen, detta. och, och, uh -huh. och sådär. Givetvis var de utsatta också uh -huh. i, i, i uh -huh. detta. Men, men hon satt väldigt noga med att det här är min historia och jag gör, inte, jag gör detta för att hjälpa och, och när man är ute och får hon är mycket ute i skolor och föreläser och sådär. Så är hon så här det, hon väldigt blandat. Det är så viktigt att komma ut och prata mm. om detta, men mm. samtidigt, hon har ju blivit en människa som är väldigt, alltså in, hon fick ju läsa av sin pappa varje dag. Hur är ja. han idag? Ja. Hur låter han nu? Alltså hur ska jag bete mig för att liksom? Så hon ja. är ju väldigt sensibel, så hon känner ju in väldigt mycket. Ja. Och hon säger ju det att man ser ju direkt i det där klassrummet, att det sitter en eller två eller kanske till och med tre personer som, ja, men som man ser att det här finns det, liksom, de mår mm. inte så bra. Så att, det här är jätteviktigt, vi får fortsätta och mm. ja, jobba för att detta mm. inte ska ske. Men det kommer det tyvärr göra. Ja. Mm. Men det är ju bra att uppmärksammas. Ja, mm. mycket. Vi ska iväg på galej ikväll ju. Ja, ja. och eh, det blir ju jätteroligt. Vi, eh, kommunen har hedersbelöning. Det innebär att eh, de som har jobbat i Växjö kommun i minst 25 år, de får en gåva. Mm. Det är lite olika. Man ja, får välja man får... rätt mycket mm. själv idag. Förr var det alltid en guldklocka. Idag är det väldigt många olika saker. Men... Cykel kan man välja. Ja. Någon en glas... eller armband ja. eller någonting mm. sånt där. Någon glaspjäs. Men det är så... och... Om man ska välja, jag, har... jag, jag brukar alltid fråga de som ja. sitter där. Om man ska välja det som är värt mest, <coughs> Ja. Då ska man ta eh, den här medaljen. Aha. För det är mest guld i den. Okay. Men, den är värd ja, mest. Ja. Jag gjorde fel, jag tog klockan. Ja, ja. Mm. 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 Eh, men det är viktigt att uppmärksamma. Ja. Mm. Och, eh, det gör vi då med dels utdelningen av detta, men också med en trevlig middag eh, innan dess. Mm. Men jag ska faktiskt på två fester. Va? Ja. Det. det är nämligen så här att vi firar ju också de som har haft daglig verksamhet i minst 25 mm. år. Mm. Och det har vi ett gäng så att de ska åka och fira av nu med en gång. När Härligt. vi är klara med ja. den här inspelningen mm. faktiskt. Värt att uppmärksamma. Vi har ja. många bra verksamheter i vår kommun som vi mm. behöver uppmärksamma. Mm. Ja. Härligt. Vi tänker att vi sätter punkt. Nu är ja. det ju nästan det är onsdag då, fast det är ju typ helg nu så att ja. vi säger trevlig helg. Och när ja. ni ser på detta så är det fredag. Då det är definitivt snart ännu mer helg. Ja. Så tack för idag. Hejdå. Hejdå! Tack för att ni tittade!